nu? Hej, jag kollar på YouTube lite bara. Jag satt precis och tänkte att det vore så otroligt coolt om man kunde få sakerna som är med och filmen bara poppa ut. Så att det, ja, det går inte, man kan inte. Så att... Klart vi kan! Margot här! Och Sebastian! Idag ska vi göra något som kallas för pyramidhologram. Yes! Och det är hur svårt som helst. Det är inte vem som helst som kan göra det här, för det är speciellt... Det är inte riktigt hologram. Va? Vi säger bara det för att du ska förstå. Okay. Om ni vill veta lite mer om vad riktigt hologram är, så kan ni kolla här nere i länken. Okay. Det vi ska göra är en sak som speglar bilden så det ser ut som att den svävar. Ah, så det är ingen... Okej, jag tror jag fattar någonting som... Okej, spännande. Vad behöver vi? Jo, vi kommer behöva... Tejp. En märkpenna. Saxar. Istället för att använda såna här kan man använda lite genomskinliga lock från kanske en kesoburk. De kanske är lite bättre. Ja, ah, jag vet vad du menar. De är helt genomskinliga, de är lite hårda. Ah, perfekt. Mm. Jag tror jag har en hel bunt med yoghurt där i kylskåpet. Man kommer behöva en mall också. Ja, ah, en mall. Och du vet ju var mallen finns. Ja, ah, mallen finns här. Och för er som ska göra det här hemma så finns den... att ladda ner i en länk här nere. Är det så man säger? Ja. Länk här nere. Då tar man märkpennan. Man kan klippa ut den här. Men om man vill kan man sätta den här ovanpå. Ooh. Och bara rita ut. Vi tar den här på sidan. Finns det bara en mall? Ja. Jag väntar. Jobbigt ljud. Om man vill kan man ju pussla ihop det så om man vill att man ska spara lite plats. Små. Nu kan du göra så jag kan börja klippa ut. Då ska vi se. Du är så små fast. Det är faktiskt första gången jag gör det här. I hela ditt liv. Det är klart, det var ju den där gången i 5-årsåldern också. Men jag räknar inte. Ja, i hela mitt liv. Bra att erkänna. Det ser inte bitarna längre. Jo, där. Så där, det tog ju lite extra lång tid för dig. Men nu ska vi i alla fall börja tejpa upp. Då kan man liksom lägga dem... Så här. Hoppa, hoppa. Det räcker med en liten tejpbit. Sätter du på tejp. Typ så här lite. Ungefär. Kanske lite bredare. När man har gjort sin lilla pyramid och den kan stå upp, tar man fram sin smartphone. Jag har med mig en. Vad är det där? Vadå? En telefon? Kan du ta fram YouTube då? Och söka på hologram? Jag ringer tillbaka. Okej, har du någon annan då? Ja, här. Aha. Och så går ni in på YouTube. Vi är. Och så söker ni på pyramidhologram. Aha.
När man har hittat en video som man vill ha, då trycker man på play först. Vill du trycka? På ja. Nej, inte ska väl jag. Och så sätter ni den här i mitten. Nu måste vi släcka. Så nu gör jag så här. Jag kan inte gå. Vad tycker du nu då? Jag tycker det är supercoolt. Det blir mycket bättre när man släckte. Så att om ni gör det här hemma, se till att mörklägga och kolla på det. För det kommer synas mycket, mycket bättre. Eller hur? Mm. Och testa gärna att göra en större variant av det där. Ja! Av en pyramidhologram. Det är jättebra idé. Det måste vi ju testa någon gång, eller hur? Ha en jättestor typ TV eller någonting med stora plexiskivor och se om det funkar. Det blir en annan gång. Om ni testar några experiment eller det här experimentet och vill att vi ska se det, tagga med TM Lab. Då får vi också se det. Och glöm inte att prenumerera och kommentera. Just det, så det är bra. Så ser vi nästa gång. Mm. Hej då! Hej då! Nu kollar vi vidare. Släck!